Maria, sa han. Är det någon som heter Maria? Nej. Trädgård är en bit jord som torkar om du inte kommer ihåg att vattna. Och som ruttnar när du kommer ihåg att göra det. Det var väl inte kul? Vad läser ni? Kupé. Kupé! Nu ska jag ha en riktig gräddbulle. Pelle, du kan hålla. Hej. Sitter du och äter? Ja. Har du ingen bebis med dig? Jo, jag har min bebis i min mage. Nej. Jo, den är inte färdig än. Nej, du. Amanda, kan du komma in här? Amanda! Vem är det? Släck lyset. Ja, ja. Och stäng dörren. Ja, men den kan väl få vara öppen i alla fall. Ja, men då får inte komma in här mer nu. Lardbata. 7, 8, 9, 10. Oj, nej. Ah. Oj då. Nej, stanna. Nej. Vänta. Nej. Ah, kom nu ketchup och senap. Nej. Och så sa han, kom nu kolla. Okej, men eftersom du kan du vara häxa då? Nej, jag vill inte vara häxa! Gud, vad äckligt! Åh, vad tog du vägen? Hinnan! Skyll dig själv då! Du gör bara ingenting! Du kan vara där innan du är där! Aj, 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 aj! Oj, oj, oj! Hål inte bra, inte bra! Nej, men Anki, du kan ju inte måla på den när den är så där mjuk. Det kan jag. Anki. Kom nu, kom. Aj, dummast då. Nej. Hej då, tjocka gubba. Åh, oh, det kliar! Var det kliar i rumpan? Anki. Kliar. Rumpan får du klia själv. Mm. Det är massa smet som är... Ah, nej! Oj, kom här för att torka av dig. Har du tänkt att jag skulle ha slottstek och prinsesstårta? Nej, sluta larva dig. Nej, nej, försiktig med din fina lilla stol. Den är inte fin, den är ful. Kolla på mig! Oj, där är min peruk. Vi ska ha renskap, det blir bra. Ja, skolskap. Tjena damerna!